Hej hej! Och välkomna till Euro Truck Simulator! Nej men god dag! Hej! Kan man ställa in olika signaler för den där jäveln? Ja och nej. Okej. Jag tror att vi har moddade tutor. Det är oförskämt lite kaffe på det här företaget. Du har bara 2,5 timmar kvar på det här för att... Ja, just det. Jag har inte så... Ja, men kör du. Ska jag köra? Ja, vi har olika jobb idag. Ja, varför har vi det då? För att du fick inte ha det jobbet jag tog. Nej, för att jag har inte låst upp... Vad heter det? Ömtåligt någonting, va? Ömtåligt gods. Var det det? Jag fick 8% skada på min gods. 8? Ska du det? Ja. Aha. Jag körde in i en... Det skulle inte jag. Jag körde in i en stolpe. Jag fick 8% skada. Okej. Okay. Så det var kul. Vi ska till samma stad. Men det är inte till samma företag och det är inte samma gods. Du har spånskivor och jag har motorcyklar. Ja. Men undrar ifall du inte har lagt en enda poäng på ömtåligt gods. Det har jag definitivt inte gjort. För du sa att jag skulle lägga dem på korta resor. Eller fan det nu var. Nej, det finns inte. Långa resor finns. Långa resor. Du har gjort en avbetalning på ditt totala lån. Jaha. Fan vad nice. Men varför skulle du lägga på långa resor? Det var väl det så att du inte behövde lägga på. Men korta resor då? Ja, men det finns inte. Nej. Nej. Vad är det hur ser jag lagt det på då? Det är ju in i färdigheter eller vad fan. Det står in i escape-menyn där. Jaha. Ja, det var ju jävla weird. Men du... Kanske får lägga en poäng på varje bara för säkerhets skull. Vänta nu innan vi kör vidare. Vad har jag för något jävla uppdrag? Vart ska jag? Jag måste stanna. Du ska väl vänster här i rondellen antar jag. Ja, men nu måste vi ta ett seriöst snack här du och jag. Vart ska jag? Följ GPSen bara. Ja, men det här är någon jävla... Det här är fel, vet du, Softis. Det här är en dubbelt så lång resa. Varför har jag det här? Men du har ändrat din GPS till små vägar. Ja, vem har sagt det till mig då? Ja, det var säkert den som sa att du skulle välja korta resor. Ja, förmodligen. Hur går in och stänger av den här skiten nu då? Det är spelinställningar. Ja, snälla gud. Nej. Jo, kan vi fan inte stå här och öde timme? Små vägar! Tiden tickar. Ja, jag förstår det. Vet du vad? Jag gick ifrån 55 mil till 30. Ja, men jag sa ju att det blev dubbelt så långt om man hade små vägar på den här jobbet. Det sa jag ju faktiskt. Alldeles nyss, men du lyssnar ju inte. Nej, det sa du inte. Jo, det sa jag. Nej, du sa bara så här, nu får jag gå in i menyn, sa du. Nej. Jo. Tycker att du lite... Du har så här, det är måndagsfeeling på dig idag. Jag skulle käka fil i morse, men det blev gröt istället. Ja, någonting surt åt du i alla fall, det hör jag. Nej, jag gjorde inte det. Jag skulle käka lingonsylt, men det blev jordgubbsylt. Har du behövt pepparkakor? Lingonsylt och gröt. Hur fan, vad äckligt. Du har aldrig ätit det, så du kan inte säga det. Jag äter inte gröt för det första. Nej, precis. Och för andra så är lingonsylt gott till andra saker. Ja. Köttbullar. Ja, eller strömming. Men du har aldrig... Jo, stekt strömming, skira smör och lingonsylt. Du har aldrig ätit lingonsylt med gröt, så du kan inte säga det. Att du vet. Men gröt är ju inte bra. Det är ju liksom fängelsemat. Jag körde... skada 12%. Jag körde fel. Du körde fel och du hade söndersläpe. Bilen. Jag körde in i en bom, okej? Okay? En tullbom? Ja, men det var grönt. Det var en grön ikon, så jag körde ju dit såklart. Ja. Men det verkar som att jag bara kunde köra åt ett håll på den bommen. Men du ska ju stanna på ikonen, betala, vänta på att bommen öppnas och sen kan du köra igenom. Ja, men jag försökte köra in där man skulle köra ut, okej? Okay? Ja, jaha, okej. Okay. Ja. Så att... Men då är du bakom mig då, eller? Ja, men det är väl så själva fan klart att jag är bakom dig. Ja, men jag tänkte om du åkte någon annan väg, för jag såg inte någon... Jag hörde inget. Nej, du borde ha hört. Ja. Det var 12% skada. Jag stod ju i tullen jag där när du ropade. Jag tror att det här kommer bli ett minusuppdrag igen. Ja, jag tror att det är för att du lallar runt för oseriöst. Ja, så är det kan det vara. Lallan whip it. Whip it lallan. Ja. Whip it son. Ska du komma i fatt här? Jävlar vad jag kommer få bot här ifall polisen ser mig. Kör du jättefort? Ja, 60 på en 50-väg. Ja, jag chillar ner lite med 60 på 90-väg här då. Så kanske du vinner i fatt. Jamen, kommer.
Gud vad gött det var att bara traska på här. Lalla runt. Och jag behöver kaffe känner jag i min kropp. Ja, jag har kaffe. Jag har druckit 2 monster och klockan är inte ens 11. Det är sjukt. Ja, men den gick ju för fan inte upp nyss. Nej, jag vaknade vid 8. Ja, vaknade vid 5. Ja, då somnade jag. Ja, för att någon sparkar med ansiktet. Ja, jag somnade av att någon sparkar med ansiktet. Ja, sen börjar människan som sparkar med ansiktet börja sjunga. Jaha, här var det grannar som borrar och en katt som hade tokgrejs i sängen. Jag kan inte förstå varför Karo vill sjunga på morgonen. Nej, jättekonstigt. Nej, men alltså, fan, han... Vill du höra vilken låt han sjöng på? Mm. Den går så här. Har något med brandbil att göra? Ja. Ja, för det sjöng du alldeles nyss nämligen. Ja. Jävlar vad mycket lastbilar det är här nu då. Hur kan du inte hinna i fatt? Det är för att det är 2 lastbilar. Titta bak så ser du. Ja, de blockar dig. Ja. Ja, det gör de nog faktiskt. De kör gör det. De snackar ju i den här lastbilsradion som de har. De kör ja, det, whip it to softies, whip it to softies. Kan du preja ut den där jäveln i vägen? Det hade varit väldigt snällt. Jag höll på att göra det bara för att du sa det. Ja. Då hade ju flyg ut igen. Ut i världen. Ja. Ja, det ska man inte göra. Det blir så jävla dyrt. Det blir det. Svindyrt blir det. Nu vill jag säga lite här. Nej. Tut, tut, mother trucker. Oj, det var inte tut. Där var det. Jag tryckte på fel knapp. Ja, det gjorde faktiskt. Hur mycket... Ursäkta, vad nära du kör. Ja, jag körde lite nära där, okej. Okay. Och nu är det... Nu fan är det... Nu är det stopp här framme. Ja, och ändå så kör du så fort. Ja, det nu kör jag faktiskt. Jag är nere på 40 här. Ja, jag är nere på 70. Ja, jag litar inte på att du inte tvärnitar. Åh jävla vet du. Jag skulle få 130 000 någonting för det här jobbet. Jaha. Så det är ganska bra. Jag fick 72, men jag är väl nere på 40 nu. Ja, du har gjort av med en del. Och ett par röjekörningar har du dragit med. Ja, för det första innan det här uppdraget så var jag tvungen att snabbt teleportera hem till min bas för att hämta släpet. Det kostade 22 000. Sen var jag tvungen att snabbt teleportera tillbaks. Det kostade 22 000. Mm. Sen körde jag förbi ett rödljus för att jag skulle komma i tid till dig. Det var 3 000. Och så, ja, har jag kört in i 2 bommar nu. Det är 12% skada på lasten. Jag tror inte att det är skada på lasten. Jag tror att det är skada på bilen liksom. Ja, det kan du ju se. Ja, på någon jävla knapp. Gud vad jag är blockad motorvägen. Det går 45 här. Jaha, men vad fan, jag är redan igenom en bom snart. Ja, nej, jag är kvar på motorvägen. Jag har varit helt jävlar, instängd. Skada 13%, kör in i bommen igen. Fan vad dålig, jag bromsar här på den bilen. Du kanske skulle bromsa lite i förväg. Säg som det. Men... Nu ser ju inte jag dig. Vad är det här för konvoj? Ja, nej men jag har ju stannat här på andra sidan bommen nu. För jag väntar på dig. Då får du köra in i den, ja det räknas inte. Hur ser man hur mycket jag ligger i back med den? F6. Ja, där står det absolut ingenting i F7? Nej, inte hur mycket back du är, men hur mycket trasig du är. Skada 13% på bilen och 3% på släpet. Inget på lasten? 0% på lasten. Ja, då så då får du ju fullt betalt i alla fall. Fan, vad bra. Och det behövs ju. Ja. Nu stannar jag här på ikonen. Mm, jag väntar på den. Nu är det 3 lastbilar som kör förbi. Jag får panik på det här. Jag är pissnödig också. Fan också! 372 kronor kostar när man inte körde in i bommen. Om man bara stannar och betalar. Kör då! Kan inte stå här och pissa för fan. Det är ju fullt med folk. Ut med slassen och slå den på motorvägen! Ska jag slå den på motorvägen? Jävlar, tänk om motorvägen är varm. Vad ont jag. Bara... Tss. Fräser till så att man droppar vatten på spisen. Så det låter när man kissar, eller när man kissar på bastun. Ja, det ska man inte göra, tror jag. Nej, det var någon som gjorde det när jag var ung. Ja, typ så här på, vad heter det? Badhuset. När vi var på badhuset med skolan så var det en jävel som ställde sig och pissade i bastuaggregatet. Det luktar skit. Det luktar kiss. Ja, men, tänkte om det här är en bra idé. Det här, nu blir skit. Brudarna imponerade. Det var ju inga brudar, det är killarna som... Nej, men då berätta väl om det. Ja, han fick så jävla mycket skäll sen alltså. Jag tror inte han hade... Att de hade blivit imponerade om han sprang in till deras och gjorde det. Då hade han fått något helt annat. Ja, då hade det varit ännu värre. Ja. Och kolla tornet till höger. Ja, sånt där skulle man ha. Det är ett flygledartorn. Det ser ut som en ful fyr.
Ett sånt där skulle man ha. Vart då, tänkte du på? Jag vet inte. Om det blir en zombie-apokalyps. Det tänkte jag på faktiskt. Zombie-apokalyps? Ja, kolla på, fan heter det, Walking Dead. Och, jaha, och sen kollar vi, ja, inte nu. Det har vi kollat färdigt på. Men sen samtidigt så kollar vi på något husprogram. Och där var, byggde de om ett vattentorn till lägenhet. Och så tänkte jag, det där måste vara ultimata stället om det blir zombie-apokalyps. Bo längst uppe där, då? Ja, precis. Det var liksom bara fyra ben upp. Precis. Där fan kan ingen zombie klättra upp. Kolla, det är Farming Simulator till höger. Ja, jag ser. En god tröska där. Oh, fan, fina fält. Jävla fina fält, alltså. Väldigt stora fält. Hur går det för dig där bak? Jo, det är precis i Ravi. Hack i röven, som vi brukar säga i Finland. Ja. När man satt sig på en kniv. Aj. Ja, ska man inte göra. Varken sitta i kniven. Sitt i kniven. Jag kan inte köra om här tyvärr. Vad gör du? Jag skulle köra om på insidan, men det blev ingenting med det. Inte krocka här nu. Jag ska inte krocka här nu. Nej, men se till så att jag krockar med dig. Det tror jag inte. Jag kanske släpper av lite. Visste du att brandbilen, ja, jag vet att brandbilen har en stege och sirener. Ja. Ser du vad du står på bilen bakom dig? Då måste jag kolla bak. Kolla på släpet. Nej, det ser jag inte. Vad står det då? Fan, blir ju törstig. Står det absolut vodka, eller? Nästan. Nej. Jo. Smirnoff kanske? Kolla. Men vänta, då måste jag gå ut i andra person. Ja. Eller tredje läge. Det är i mitt i en svänger så ofta så kan jag ta det. Vänta. Den här bruna lastbilen är det. Oj, jävlar vad jag vinklar. Nej, det här går ju inte. Det är ju så noll jävla respons. Jag ser inte. Herregud, jag kan inte se så långt bak. Ja, men du var ju en meter framför den när jag sa det. Vad står det då? Renat. Det var som fan. Det är sjukt. Vad står det nu då? Quick. Nej, det står samma. Det står fortfarande renat. Vad fan är det här? Nu vart jag breakcheckad här igen. Oh. Fan, nu är ni på 20 på motorvägen. Ah, ja, där vi blev breakcheckade hela högen därifrån. Jag kör in i en bil! Ja, gör inte det. Fan! Det kostar för mycket. Det var en LKV-lastbil här framme. Alltså en LKV? Nej. Nej, inte jag. Vadå LKV? LKW, Walter någonting. Ja, det är han Walter White. Det är en annan serie som jag inte har kollat på. Nej, det har inte jag heller sett. Nej, men vad fan gör du, lastbil? Batist. Jaha, men det är ju ett företagsnamn. Ja, det vet jag väl. Tror du menar att det var den typen av lastbil? Tror du menar att jag pratar om en privatperson, eller? Nej, utan att det var den typen av lastbil, en LKV-bil. Långsamt krypande vehicle. Satan i gatan. Långsamt krypande vehicle. Ja. Det stavar tyckte jag dubbel vet. Nej. Jag vet. Lugna dig. Okej, nu är jag här. Region Novell. Region Nedre. Nedre regionen. Novell. Aquitaine. Aquitaine. Hette ju så. Jag tror inte att det är så. Tumma upp om ni inte heller kan uttala det där. Klart att de kan. Det är klart att de inte kan. Kan de väl? Det är ingen som kan det här språket. Aquawit. Aquawit. Aquawi. Men varför kör en bil om mig och sen bromsar? Vad är det för en jävla civilist? Men det är samma som breakcheckade mig. Ja, men kör ut fanskapet då. Det hade varit gött att bara stänga av skada och gå. Och bara preja. Och preja ut sådana jävla idioter. Ja. Fan vad skönt det hade varit. Ja, och så kan ni swisha in en slant för skada på bilen. Ja, ja, precis. Ja, det blir oberoende alldeles utmärkt. Journalistik. Jag hoppas att ta dem oberoende. Glöm inte att prenumerera också om ni inte redan gör det. Precis. För det är viktigt. Oerhört viktigt. 10 miljoner att swisha så kan jag lämna in mitt swishnummer. Kan ni swisha dit? Ja, det räcker med en. Ja, 10 hade varit bättre faktiskt. Ja, jo, det hade varit 10 gånger bättre. Men du, här kommer det här zombie-apokalypstornet som du snackade om. Titta. Där är det. Fan vad coolt ifall det hade stått ett gäng med zombies här redan. Ja, det där var inte sånt torn som jag tittade. Kolla, det är ett flygledartorn! Det är massa flygplan, eller är det kråkor? Det är fåglar. Fan! Det är fåglar runt ett vattentorn. Ja. Det är inte ett flygledartorn. Hör du så han säger, Simon. Simon, jag vet att du tittar. Hör du så han säger. Fanns inte ens ett fönster på det här.
Nej, jävla dåligt flygledartorn. Ja. Det är ett svårt ord att säga snabbt. Flygledartorn, jag kör i 80. Men säg inte snabbt. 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 DHL åkte förbi mig snabbt här. Jag skulle vilja ha en mod där man kan köra sådana. Sådana små budbilar. Ja, fan det hade varit nice att ta ett uppdrag med budbilar istället. Men då hade det inte hetat Euro Truck Simulator längre. Nej, Euro Car Simulator. Simulator. Ja. Säkert skitdåligt betalt också. Förmodligen. Men det hade ändå, hade ändå varit kul. Tänk att få samma betalning IRL för att du kör ett uppdrag i spelet. Det hade varit nice. Jävlar, du har suttit och spelat det spelet hela dagen. Jag hade ju inte gjort något annat. Nej, du är galen. Fan, det hade ju varit något. Tänk, nu ska du få höra. Framtiden. Nu är det framtiden. Jävlar, det luktar parfym här. Jag parfymerar mig inte. Du kör såna här elbilar fast hemifrån ifrån datorn. Oh my god, vad farligt det hade varit. Såna här nya. Ja, det hade varit livsfarligt. Jag hade krockat i alla. Jag kollade på en motorcykelvideo igår och då står han där vid rödljus och glor och sen, då kommer det en sån där omanövrerad bil. Obemannad, ja. Ja, och bara bränner rätt genom korset där han står där på motorcykeln. Han bara, de där är ju asäckliga. Ja. Speciellt när du är på en motorcykel. Ja, livsfarligt. Ja, och så tänker jag, men då kan man ju sitta här hemma och köra lastbilen och köra grejerna istället. Tänk att vara lastbilschaufför i spelet, alltså här, vi sitter här hemma och vi snackar framtiden nu. Och istället för att leverera gods så levererar man en bitcoin från ett ställe till ett annat och så får man en procent på det, IRL. Ja, ja. Hade inte det varit nice? Bitcoin, det här ska vi svänga. Det behöver du inte skicka. Nej, men jag pratar om att den ska levereras från ett ställe till ett annat i spelet. Om någon, jävlar vi ska till höger där. Ja. Om någon köper en bitcoin till exempel, då måste den levereras till den människan. Ja, så funkar det ju inte. Nej, men om det hade gjort så hade jag kunnat kört den till någon och så hade jag kunnat tagit en del ut av det. Jag tänker det mer att... 550 000 för en bitcoin, så jag tar bara 10%. Att om man åker någonstans IRL så är det ju för att du ska ta din kropp dit, din fysiska kropp. Men när du kör lastbil, då är det ju för att få ditt saker. Du behöver ju inte åka dit, det räcker med att saken åker dit. Och då, därför kan du ju göra det hemma. Så när det liksom folk som lastar på och av på terminalerna. Ja, som sagt, är det någon som har 10 miljoner att swisha för en liten donation så kan jag ta emot dem. Ja, okej. Okay. Jag lämnar mitt swishnummer i skrivningen. Ja, nej, men det tror jag på hade varit en riktigt god idé. Och sen liksom, men shit, ja, nu är jag skitnödig. Ja, men pausa då. Limoges upptäckt. Men bara pausa, gå och skita. Det är för jävla Limoges. Hur uttalar man ens det? Limoges. Limoges. Har du sagt vad vi är på väg att göra här i spelet eller? Vi kör lastbil. Spaniens farsa. Ja, just det, Spaniens farsa. Vi är på väg till nordligaste norra Spanien. Exakt. Lång uppdrag här. Folk trodde vi hade slutat med det här bara för att det kom en enda annan video. Då bara, har vi slutat? Jag la ut ett farming simulator på, vad händer med Euro Truck? Fast ja. Andra sidan, jag ska sluta att säga så nu. För att folk har legit typ rätt när de är rädda. Men vi sitter ju här. Ja, men vad fan. Du byter ju spel som det borde kallingarna. Ja, men jag är en sån där som spelar sånt som är kul. Jag är ju inte en sån där som spelar för visningar eller för att jag måste. Det kommer komma en dag, låt oss säga, om en månad när du tycker att det är kul också. Ja, men då spelar jag inte det här. Så ja, enkelt är det. Kanske inte om en månad, men det kommer en dag. Nu åker hit skulle inte jag. Åh fy fan, hur ska jag klara av det här? Jag vet inte, jag kom på att vi ska inte till samma ställe. Nej. Så nu... Jag måste backa in här. Nej! Ja, men det är bakom ett annat släp. Ja, visst. Det här kommer jag aldrig klara av. Jo då. Det är väl klart du säger, att det gör. Du säger så nu, men det tror jag inte. Valde du, ja du valde backparkering antar jag. Ja, jag kommer ju aha, ja. Ge upp det uppdraget på mig. Vänta, du ska vi tillsammans eller bara att jag åkte för långt? Fan, jävla räv! Ursäkta. Jävla räv? Räv sa jag, men det går bra nu. Ja, det. Ring. Okej, jag svänger vänster ifall jag ska ha. Ja. Du är sådär... righty tighty lefty loosey nu. Känner jag. Varför måste jag trycka två höger, gånger? Vänster. Varför måste jag trycka två gånger på bak eller frampedalen ifall jag... För att du inte har ändrat det såklart.
Jävlar, vart fan, vänta nu, vart fan ska jag någonstans? Här, okej. Okay. Nu sitter jag bara och åker runt kvarteret flera varv här. Ja, jag behöver ändra detta fort som fan så ofta så jag fucking klickar på detta. Ja, du har ju redan bind up grejerna. Idag. En gång idag. Ja. Men varför gör jag så jävla stora rörelser? Det vet jag inte. Nej, det är bara dumt här. Ja, det ska man inte göra. Säger jag så kommer jag också göra det här snart. Ja. Betyder det att det gick bra, eller? Ja, det var väldigt nära en annan lastbil. Jaha. Fan, vad dumt. Är du ute på vägen igen? Nej, jag borde... För det hade varit sjukt. Ja, men alltså, kan jag bara få backa in den här jävla släpet nu, säger jag nöjd. Ja. Och sen gärna få betalt också. Ja, det har varit nice. Så du kanske går lite minus. Nej, nej, nej! Jävlar! Skador på släp! Nej, nej! Vad gör du? Jag sitter fast. Hur kan du få skador på släp när du backar, ja, i en kilometer i timmen? Vart jag ska... Ja, det vet inte jag. Ser du vart jag ens är? Nej, vi är inte på samma ställe. Exakt. Du har ingen jävla aning vad jag gör, uppenbarligen. Säkert exakt likadant som jag gjorde. Precis. Nej. Jo, nej. Ska vi se om jag ser dig här då. Där ser jag dig. Ja, det var ungefär så jag gjorde. Ja! Stänger av motorn. Woo! Jag fick utmärkt på det uppdraget. Det är sjukt. 72 000. Levlar upp. Nu är jag på nivå 7. Entusiast. Om du fick utmärkt, då borde jag blivit The Godfather president eller någonting. Vad sa du att jag skulle ta nu då? Ömtålig lastare, det du ville att jag skulle ta. Dyrbar lastare, jag har lagt in 5 pluppar. Jaha, ja men ta en på ömtålig då. Bara för att liksom, om du tar en där så kanske du kan köra alla sådana sen. Ja, förmodligen inte, men jag gör den då. Det vet man aldrig, det märker vi eventuellt nästa gång faktiskt. För det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten kommentar, en tumme upp, så kan ni kika in länken i beskrivningen till typ min Twitch. Där jag streamar varje vardag och min Switch. Ja. Till Switch, ja. Till Whippies kanal där nästa video kommer. Ja. Missa inte det. Ha det gött! Hej då!